Jävligt bra skum där, Andreas. Jävligt bra. Tack. Tja allihopa. Jo, idag i morse så började jag vlogga. Jag hade min plan. Hade valt en tema, hela den grejen. Satt igång. Bra scener. Allt såg snyggt ut. Och sen började jag tappa det. Helt otroligt alltså. Jag vet inte om det är för att det var ett tag sedan vi gjorde det här. Jag vet inte. Men jag filmar varje dag. Så allt bara försvann med tiden. Jag var ute. Jag lämnade min dotter. Och var inne i stan. Filmade hos några kunder. Avslutade med en restaurang. Superfin restaurang. Restaurang Himlen. Om ni är i Stockholm på Söder. Man ser hela stan från den där vin. Hur som helst. Däremot. Sen drog jag hem. Hämtade Ava från förskolan. Och nu är jag här igen. Det här är försök nummer två. Och jag kommer avsluta dagen med en sista kund som jag ska filma hos. En restaurang som heter Restaurang Göteborg. Ligger inte i Göteborg. Utan den heter så bara. Jag undrar varför. Jag ska fråga ägaren. Hur som helst. Restaurang Göteborg ligger i Hammarby Sjöstad. Jättefint ställe. Vi drar dit. Alltså uppdraget är superenkelt. Eller så kan det bli väldigt komplicerat. Det började med att vi ska bara ta bilder på det här stället. Men jag tyckte att fototallrikar är lite halvtråkigt. Där borta i Göteborg. Så istället föreslog jag att varför inte göra små små korta filmer. Vilket innebär att man måste komma överens med kocken. Och de är ju stressade. De har ju massa kunder de ska leverera, komma ut med tallrikar och så. Kom överens med dem, se till att det funkar, men också fånga när folk äter och så man får lite den här viben liksom. Det är det som jag tror att är kul att se av en restaurang. Jag skulle gå till en restaurang där man får den känslan. Så det är det. Nu står vi utanför Göteborg. Nu ser vi om vi kan få till det. Om kocken är snälla, om alla är med på noterna. Där har vi Oscar. Bossen. Bossen här. Är du redo för ikväll? Jajamän. Ja. Superladdad. Nu kör vi. Ska fånga så många tallrikar, fina tallrikar och besök och ja, bara få till bra vibe här. Ja, precis. Där, då är vi klara för idag. För ikväll. Klockan är ungefär 6. Bra. Tog ungefär en timme att få till alltihopa. För sig, jag vet inte om ni ser mig. Jag ska gå till ett ställe med lite mer ljus. Tre grejer som jag kände jag förstod mig bättre på efter att ha filmat ikväll. Det är att prata med kockarna. Liksom gärna liksom för en dialog så att de blir glada och då släpper de fram en lite bättre så man kan ta sig runt och fånga det man vill fånga. Kommunicera, alltså man måste verkligen prata. Speciellt om man ska fånga varenda liten detalj och hur tallriken läggs upp och hur den sen serveras. Sen, prata med dem som äter också. Ofta så ställer de upp för att bli filmade för det adderar verkligen känsla för den här mat som serveras. Sådär, vi är i hamnen på väg hem. En detalj som jag kände var ett problem som jag behöver fixa, det är definitivt ljuset. Det är väldigt mörkt i restaurangen. Jag måste fundera ut någon plan. Hur som helst, dagen är klar, ska hem och käka, vara med familjen. Vi ses imorgon.